till finalen så är det naturligtvis inte värda priser. Här ska vi dela ut det. Och för att det inte ska sätta sig i halsen på er, vi är ju faktiskt i en bar, eller hur? Va? Så ska vi nämligen ha in våra bartenders också. Vi måste ju ha en segerdrink för ni alla vinnare. Let's have all the girls with the drinks up on stage. Yes. We're in a bar, aren't we? Okay. Fancy. Ja, och då säger vi som man gör i Estland. Man säger skål på estniska, så heter det terviseks. Skål på er allesammans, ni har varit så duktiga. Ge dem en jätteapplåd, alla våra härliga finalister. Vad fina de har varit. Och fotograferade blir de också här på scenen.